Idag ska vi lära oss hur man går med ok. Hej allihopa och välkomna tillbaka till grottan. Drygt 2 veckor kvar till Giants Live. Forsmark är här, Stålberg är här, Hansson är här. Idag ska vi träna ett sista tungt, förbannat bra uppslutningspass för Giants. Så häng med. Då håller vi på att värma upp med lite ok. 265 kilo har vi gått några vänder med. Nu har vi lastat i lite mer vikt så att det är 300 pannor ungefär. Så nu ska vi köra några vänder med det. Sen är det dags att gå upp ut i det härliga oktobervädret i regn och rusk och köra lite carwalk. I sängen, feber. Det är inte optimal uppladdning för lite okgång kanske. Nej, men kom inte du nu. Mitt namn är Jonny Hansson. 28 år gammal. Kommer från Årjäng. Lite samhälle i Värmland. Jag började träna strongman 09. Så det blir alltså 8 år. Det var en slump att jag började med strongman. Det var en tävlingsarrangör helt enkelt som såg mig. Jag var rodda på en tävling och han såg någon typ av kapacitet i mig, så han ringde upp mig någon vecka senare och ville ha med mig på en tävling. Så det var jag. Så nästa har jag varit fast. Den grejen jag ser fram emot på, som jag ser fram emot mest på Giants Live, det kommer vara fingers. Det är väldigt fartfylld gren. Kan hända mycket, små misstag kan göra liksom stor ändra resultat väldigt mycket. Så det kommer bli häftigt, plus att jag tror jag kommer prestera bra i den. Mitt tips till dig som vill börja med strongman, det är kolla runt på nätet. Det är ju väldigt bra att hitta folk med likasinnade intressen. Det finns bra grupper, du kan hitta folk som faktiskt utövar sporten. Och en sak jag tycker är väldigt speciellt i strongman-världen, det är att alla har relativt öppna armar och hjälper gärna nybörjare igång. Så kontakta folk som är aktiva så är du också med och fightas. Den 11 november, Stadium Arena här i Norrköping. Var där. Leverera på Giants. Alltså. Sitter i skägget. Och, men den här grenen heter som sagt Safelift. När vi körde på Sveriges starkaste man så hette den på raka armar. Så ni inte blir förvirrade. Den väger 150 kilo. Och det som är förbannat knepigt med den här gentemot vanliga 150 kilo på en vanlig skivstång om du ska pressa den på gymmet, det är att själva stången, den är jävligt flexibel. Samt att de här gungar samtidigt som du lyfter, så du gör det ofantligt mycket svårare än att pressa en vanlig skivstång. Så att om du inte har rejält klipp från botten och stänker upp den, så kommer det definitivt gå åt skogen. När man väl ska pressa den, man vill inte slå igenom, utan när du ställer det här under, du vill inte att den ska sticka ner, utan du vill, när du sätter den ner för att skjutsa på med benen, så vill du inte förlora någon kraft, utan du vill ställa dig rakt upp direkt då.
kroppen. Det är det som gäller. Kom igen. Upp! Såja! Ja! Den sista jävla sänken. Kom igen! Hitta på med benen nu! Hela vägen! Jag heter Martin Forsmark, är 33 år, från Gävle, jobbar som polis. Inför Giants Alive nu känns det väldigt bra. Det har varit lagom tidsspann från senaste tävlingen som var finalen i Sveriges starkaste man. Mellan tävlingarna nu har det varit 7 veckor och på den tiden hinner man inte egentligen ner och grundträna någonting, utan jag tycker det är ganska lagom. Då kan man ta det lugnt någon vecka och sen så påbörja en ny toppning inför nästkommande tävling. Så jag tycker det är ganska optimalt. Så jag ser fram emot Giants och framförallt möta stora namn som Sudruna Saviskas. Och även då det skulle komma någon polis från Las Vegas, så att vi får en liten intern kamp där, han och jag. Grenen på Giants Live som jag ser mest fram emot, det skulle vara, jag skulle säga, bilmarklyftet och atlasstenar. Det är där jag tror jag kommer kunna roffa åt med flest poäng. Grenar som jag jobbat hårt med, om man tittar ett par år tillbaks, framförallt Keltos, som jag har blivit mycket bättre på. Nu har vi ju även Fingers i den här tävlingen, och det är en gren som jag just nu håller på att jobba hårt med för att förbättra. Vi ses på Giants Live 11 november. Right. En annan gren som kommer med på Giants Live är ju Fingled Fingers, eller Jättens Finger som det hette när det gick på SVT när Sveriges starkaste man sändes. Så att det som är riktigt, riktigt viktigt här är att absolut inte tveka att attackera fingret så hårt det bara går. Men att när du väl börjar jobba uppåt med fingret så får du aldrig böja armarna så du börjar trycka med triceps. Du ska låsa ut armarna så att de är raka. Sen ska du trycka hela kroppen trycka med kroppen bakom. Så att du kan använda hela kroppen med ben och bål och allting. Och sen explosiviteten. Kom igen då på diken! Och ju mer du vågar luta dig framåt, ju fortare du kommer du kunna attackera och ju fortare du kommer du kunna välta fingret. Men också en hårfin balans, för att om du lutar dig för mycket och du slintar lite så kommer fingret direkt och det finns ingen chans att rädda det. Så det är en balansgång där på hur hårt du kan attackera det. Fan, har du åkt hit från Norge för helvete för loja? Kom igen nu! Skärp dig för helvete! Det är tävling om 2 veckor, kom igen! Ja, kom igen Jonny! Kom igen nu då! Stabil! Kom igen Jonny! Stabil! Kom igen nu då! Bra! Bra Jonny! Ja! Bra Jonny! Hej! Eller ja, du klipper till det där någon så jag kan bara köra det. Mitt namn är Johannes Hårsjö, jag är 32 år gammal. Bor i Norrköping. Tillsammans med min flickvän Janni och mina 3 fina barn Erik, Alexander och Alicia. Jag har vunnit Sveriges starkaste man 9 gånger i rad. Kom 2:a på Europas starkaste man förra året. Vann Nordens starkaste man 2012 och 2013. Vann styrkelyft i SM-guld i styrkelyft 2012. Nästa gigantiska coola event som ligger runt hörnet är ju Giants Live, som jag vann förra året. Och min plan är att jag ska försvara den titeln även det här året. Största hotet på Giants Live i år är ju helt klart Sudruna Saviskas från Litauen, som är odiskutabelt den starkaste mannen som någonsin har gått på den här jorden. Inte bara för att han har vunnit världens starkaste man 4 gånger, men han har satt så många världsrekord i både styrkelyft och strongman och i olika enskilda moment, så att helt klart Sudruna Saviskas. Grenen som jag ser mest fram emot i år. Ja, det är en tuff fråga att svara på. Jag ser nog inte sådär jättemycket fram emot atlasstenarna eftersom det inte är så många veckor sedan bicepsen gick av. Jag tror att det är ungefär 5 veckor sedan nu. Så fram till Giants kommer det vara ungefär 7 veckor sedan jag drar min biceps.
Det som hände var att på första stenen på finalen i Sveriges starkaste man så small min biceps. Fästet höll, men ungefär en femtedel konstaterade vi efter vi hade gjort ultraljud för tävlingen. Försvann inte bicepsen, det är ett hål då. Och sånt tar ju ändå tid att läka ihop, så att det är väl någonting som jag försöker skaka bort då, att inte tänka på i och med att det är så färskt. Men den har lagt ihop fint, så att jag ska nog kunna leverera någorlunda där, men carwalken ska bli kul, finger ska bli kul, lite för att det är nya spektakulära grenar. De är stora, tunga, de syns mycket och de låter mycket, och förhoppningsvis kommer publiken uppskatta det och alla som är där kan relatera till hur förbannat tungt det är. Någonting som är väldigt kul i år är att vi har en väldigt stark karaktär på plats. En amerikanare vid namn Rob Kearney från Boston, USA. På Instagram heter han World Strongest Gay. Och det, jag tycker att det är förbannat coolt att han vågar stå upp för det. Och speciellt en sån mansdominerad sport som strongman, att han skiter i vilket utan gör sin grej. Och han gör det med rak rygg, och det ska bli riktigt kul att han kommer hit och tävlar, då han också är förbannat stark och en av de absolut starkaste i världen. 11 november och det är dags för Giants Live. Vi är fyra svenskar som kommer ta oss an den absoluta världsliten, de starkaste männen på planeten. Jag hoppas att du och alla dina vänner kommer hit och heja på oss, vi kommer behöva allt stöd vi kan få. 11 november i Norrköping, Stadium Arena. Vi ses där. Andreas Ståhlberg, jag är 28 år gammal och jag har hållit på med strongman nu snart 3 år. Jag började ju som styrkelyftare ungefär 2013 och kom så långt att jag tog EM och VM-guld. Jag har dragit 340 kilo raw som junior och bänkat 235 kilo på tävling. Formen känns bättre, men jag har haft lite uppförsbacke efteråt och lite små skador och sådär, men det är den största tävlingen som komma skall nu, så att jag ser jättemycket fram emot ändå. Den grenen jag ser fram emot mest är marklyft och single fingers. Största hotet på Giants är jag faktiskt lite osäker på. Jag tror det kan faktiskt vara Saviskas eller Johannes kanske. Han är ju envis. Vi ses den 11 november på Giants Live. Stadium Arena i Norrköping. Vi ses där. Yes!